Hallajsen! Hur går det där hemma? Välkommen tillbaka! Och igår blev det träning på ett helt annat sätt. Ni som såg det. Jag gick och gick och gick. Jag hade cardio-dag igår och det var skönt för att my ass is on fire! Så att idag blir det inte så mycket ben, det blir några. Du vet ju hur det är, vi låter ju aldrig det där som i träning går riktigt vara. Och vi har liksom, vi måste ha flowen och vi måste ha ett bra förbränning och flås. Så idag så har jag ett BBB, bröst, biceps, ben, pass. BBB. Och antalet är 30 när vi inte kör Tabata, för då kör vi 20 sekunder på, 5 sekunder av, vila, lång vila, och så 12 runder. Så att när det är Tabata så är det alltid det. Nu backar jag. Och jag hoppas du kommer att se, för att det har lite med att den där skjutdörren vågar jag inte riktigt fästa gummisnoddarna i. Utrustning idag, du behöver lätt medium tung vikt. Antingen du kör med gummisnoddar som jag kommer att göra, för det är det jag har tillgängligt nu. Eller du kör med hantlar i tre olika sätt. Eller du kör med stång. Det kommer att funka. Så att du behöver bara lätt medium tung av någonting. Och det jag gör, jag har ju de här som jag kan... slängt ut min lilla plupp utanför fönstret. Och jag vet att det blir lite motljus med det här ljusa. Men vi kan ju inte gnälla höller över att våren är på väg. Och sen har jag fler gummisnoddar här som jag bara fäster på efter. Och jag har träningsvärk väldigt mycket här uppe. Och här, hela magen. Och sen fortfarande lite... rumpa då. Men hur skönt är det inte att ha träningsverk i arselet och magen? Ha? Det är ju riktigt nice. Det är aldrig fel. Jag har fortfarande inte köpt linser, så att jag får slåss lite med brillorna idag också. Men vi börjar med Tabata, höga knän. Kommer att försöka komma ihåg, orka, hinna, visa lite så här alternativ under vägen också. Jag tror faktiskt jag ska ta och hänga mina snoddar över min resväska istället. Så. För den här stolen kan vara lite fin att ha för gamla kärringar. Yes, panter, tanter och andras dudes, då kör vi igång med Tabata. Och allt du behöver veta om passen står under filmen. Så att om du bara klickar på den här lilla pilen så bara brrrt, kommer upp. Kommer vilken utrustning jag använder. Och det kommer tiderna, repsen, övningarna. Lycka till! Ja, eller hur? Nu jäklar! Laddar vi. Det är 15 sekunder till start. Upp med ljud. Allt ljud. Nu ska vi se. Och jag behöver ingen kulram för jag har tiden där. 5 sekunder kvar. Högra knän. Med eller utan hopp. Kör vi. Det känns. Det känns. Let's do this. Alltså 5 sekunder.
Det är liksom icke-existerande paus i min värld. Och det är det inte. Men min inner skakar loss. Åh, Jesus. Det börjar kännas redan. Redan! Hur ska det gå? Vi har bara 9 runder kvar. Lätt. Jag var ett jäkla pipande. Man gör det man kan. Åh! Det kan vi fixa till nästa gång. Det var en bra idé. Man kan öppna fönstret och klämma fast ett någon handduk eller något där. Det blir bra till nästa gång. Vi ser möjligheter. Vi ska köra 30.
lätta bröstpress. Ska jag koppla på en till och så ska vi köra 30. Så att, och du kan dela upp dem 10 och 10 om du vill. Men jag går fram så att jag har sträck. Tummarna är typ lite utanför armhålorna. Armbågarna, rakt bak. Bröst upp, stolt som en tupp. Kör. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ta en liten minipaus om du vill. 1, 2, 3, 4, 5. Jag ska visa något annat. 6, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kvar av den. Det du kan göra om du tycker att det är jättekonstigt att stå, det är att du sätter dig på någonting här och så kör du sitten. Tänk på att inte sjunka ihop. Här. 1, 2, 3, 4, 5. Alternativt. Här. 6, 7, 8, 9, 10. Du har så mycket möjligheter. Och har du inte hantlar, har du, alltså någonting har vi. Nu tar jag en till. Nu ska jag ha det jag kallar. Nej, jag tar lite grann. Lägger på lite ner. Nu går vi upp till mediumvikt. För dig som kör. För mig, om jag hade kört hantlar, så hade lättvikt varit 6 kilos. Mediumvikt 8-10 någonstans och tungvikt 12-15, 12 tänker jag. Okej, okay? I varje hand. Då vet du ungefär vart i landet jag ligger och så får du väl ha det som ett litet sånt. Om du ska leta någonstans efter dina vikter. Så jag kör det stående, men då har du flera alternativ. 30 stycken, tänk på bröst upp. Få axlarna bak så du inte kryper ihop i bröstet. För det som händer då, det är det här. No baby, we ain't doing that. Så vi har den här. Jo, det blir bra. Kör vi. 1, 2, 3. Sträck helt ner här. 4, 5, 6. Upp med bröstet. 7, 8, 9. Och jag kan som du såg också kliva lite fram där för att få det lite tyngre eller lättare med den vikten jag har här. Någon fördel ska jag ha att jag har gummisnoddar. 11, 12, 13, 14, 15, halvvägs, 16, 17, 18, 19. 3, 2, 1, jag kör en liten mikropaus. 2, 3, det börjar kännas här. 4, 5, 6, andas in. 7, 8, 9, 10. Och det känns, nu börjar det kännas faktiskt. Det är riktigt bra. Riktigt bra. Nu kopplar jag av den här mediumvikten igen. Det gör jag inte. Jag ska ta något annat. Nu ska vi köra burpees. Oh my god. Nu ska vi köra halv burpees. Det vill säga att vi ska bara ner på händerna och upp igen. Försök lägga på det lilla hoppet när du kommer upp. Try it baby. Okej, okay. Så det är halv burpees, det vill säga att vi ska inte ha någon armhävning. Vi behöver inte lägga bröstet ner och där kommer halta Lotta. Jag har en egen halta Lotta här. My darling Charlotte is here. Okej, okay. 12 runder. Jag ska försöka överleva detta med dig. Ska vi se, här tänker jag. 3, 2, 1, let's go.
Har du förräknat? 11 skudd kvar. 5 sekunder kvar. Kör. 5 sekunder paus. Stoppar in trådarna. Alternativ ska jag visa nu. Om det blir för långt, kommer ner till golvet så kan du köra här. Här. Eller mot en soffa. Det är ett lättare alternativ om golvet är långt ner idag. Yes, det var 2. 10 gånger kvar. Kör vi. Få bak benen ordentligt, sträck ut kroppen och det börjar kännas. Wow. Kör på, 5 sekunder kvar. Wow. Och Albin står och tittar på mig som matte. Är du dum i hela huvudet? Yes, I am. När jag hade opererat höften så använde jag en sån där pall. En sån där IKEA-pall. Och så satte jag händerna här så det inte blev så mycket böj i höften. Det är ett alternativ. Och vi har 8 gånger kvar. Jesus. Nej, jag är inte redo för någon pusselkurs här nu. Albin Balvin. Wow. Är det? Jag börjar bli tungt. 7 gånger kvar. Let's do this shit. Och det du kan göra också när vi filar, det är det här. Och bara jobba. Här, ta varannat benfält till exempel. Eller ta bort hoppet. Det finns möjligheter. Wow. Vad har vi kvar? 6 gånger. Halvvägs. Alltså, det kan bli chihuahua-fotboll här snart. Han har en tendens att gå i benen. Och man tänker att han borde lära snart. Men han är ju litet huvud, liten hjärna. Snart ett år. Han fick ju... Stopp. Han fick kvinnlig... Jag fick kvinnlig militär, norsk kvinnlig militärhjälp. Lite militärhjälp. Bara sån. Oh. Wow. Wow. Åh, oh, svetten kommer nu. Nu är det game on. 4 gånger kvar. Wow.
knogarna. Hopp, hoppet på ett ben. Klart man blir impad. Nu ska vi dra lite. Okej. Biceps curl. Tjejer. Ungefär 5 kilo. Jag vill rekommendera här. Det här körs som Tabata Leo. Vänta den. Har du någon? Ska vi se. Japp. Okej, vi kör detta som Tabata. Inte på antal. Och nu tryckte jag bort den. 20 sekunder på, 5 av 12 runder. Hammer curl, det säger jag. Håll i din vikt. Det är nu det blir svårt med stång. I dina hantlar. Eller dina stricka snoddar. Som en skivstav. Som en skivstav håller vi greppet. Okej? Okay? Och vi ska jobba upp och ner. Då jobbar vi bredden på muskeln. Kör vi. 20 sekunder till start. Så. Och jag kopplar mitt skivstavgrepp. Jag kan bredda ut här nere för då blir det lite tyngre. Då kan jag styra. Ja, detta är ungefär 5 kilo. 3. Upp med bröstet, bak med axlarna. Snabbt upp. Lugn ner. Snabbt upp. Lugn ner. 1, 2. 1, 2. Och armbågarna ska stanna vid sidan av kroppen. En till. Och stopp. Ja, 11 sådana till. Ganska lätt vikt. Är det för lätt? Känner du att liksom, wow, det här ger ju inget. Så ska du veta två saker. Det här kommer en gång till. Senare, som Tabata. Och ta mer vikt då. Dö. Det jobbar. Yes, vi har 10 runder kvar. Jag beredd strampa lite närmare handtagen. Oh, nu fick jag tyngden. Så att ju närmare handtagen jag står, det vill säga ju mer jag snodd jag har mellan benen. Det lät ju inte bra på en lördag. Ju mer jag har mellan benen, ju tyngre blir det ju. Amen. Saturday fever. 9 gånger kvar. Och kör. Och det är ju nu man börjar känna att de där 5 kilorna tjejer. 7-8 för killar. Det börjar kännas nu. Finna. Åh, för det är trots allt. Även om killarna gillar att tro något annat. Så är detta en av kroppens mindre muskler. Det vill säga att den blir sur väldigt fort. Och sur, då menar jag full av mjölksyra. Så bröst upp fortfarande. Axlarna bak. Ja, bebe. Åh, lugnt ner. Vi bromsar ner. Upp. Bromsa. Och stopp. Svetten har kommit 7 gånger kvar. Kör vi. Håll gärna in magen. Och upp med bröstet. Bredda bröstet. Lyft. Tits in the air, babies. Ja, jag vet. Jag är inte riktigt rumsren alltid. Och nu kommer ett alternativ. Om det här börjar bli jäkligt surt och tungt. Då gör du så här. En och en. En och en. Börjar det bli för illa. Så kör vi en och en. Så att den andra får lite längre vila. Jag kör en runda med den nu. Så kan du mixa lite. En till. Då blir det så istället för att stanna. För en gång kvar. Kör nu. Fortsätt nu. Och nu måste jag bara titta på min lilla valp. Jag öppar. Sorry. Men det är lite uppfostran här också. Vad är den där kanske? Och stopp. Det här går ju så det susar. Känns det lätt? 4 runder kvar. Det borde börja kännas lite åtminstone. Nej, säger hon som hoppar på kryckor. Milvis på kryckor. 10 sekunder kvar.
så börjar det kännas nu. Bra jobbat! Häng i och stopp. Tre gånger kvar. Torka svett och kör! Nu! Tummarna ska vara uppåt hela tiden. Som en skivstav. Eller som en hammare. Det är väldigt opraktiskt att slå i en spik med tummarna utåt. Tummarna framåt och uppåt hela tiden. Bra jobbat! Tre sekunder till. En hand till. Så det susar. Bara två gånger kvar. Det här var ju idag med de här benen lite skönare än burpees, måste jag erkänna. Det var. Jag tycker att vi förtjänar ett sånt här pass med lite mindre ben efter trapplöpet och efter de här utfallsparken igår. Vad tycker du där hemma? Ha? Jag var tvungen att ha en dag emellan och bara gå. Och det är så man blir bäst av med mjölksyra faktiskt, det är att gå. Alltså, eller sitta på en cykel och bara simma. Gör någonting lätt. Cirkulation. Och känner du underarmarna också, för all del. 5 sekunder kvar. Hinner ett par till, en till. Nice! Bra jobbat! Då var det slut på Tabata för den här gången. Låna den om du vill. Nu ska vi köra sista bröstpressen. Ska du ha den? Nej, där. Då tar jag den. Ja. För nu väljer du där hemma om du fortsätter med mediumvikt eller om du nu taggar till och lägger på mer tungvikt. Som sagt, tungvikt. Kom igen Passi, jag vet du är där hemma och försöker smyga undan lättare nu när inte jag är där. I am always with you. Och ni andra? That's a threat. 30 brösthopp innan vi ska ha 3 runder med Tabata sen. Så nu har jag mycket på här, jag tror jag bara en som inte är med, den röda. Nu börjar man ju känna sig lite bättre form här alltså. Lite skräckblandad fröjd här nu. Jag har inte testat innan, det gör jag ju aldrig, det vet ni. Fram här, tänk på om du ligger ner, står upp, vad du än nu gör. Bredda bröstet, det ska och få upp bröstkorgen även om du är liggande, tänk som. Lyft, bredda, axlarna ska vara där, de ska inte åka fram och stänga bröstet. Här, tits in the air babies, och så kör vi 30 press. 1, 2, 3, andas in, 4, 5, andas in, 6, 7, jag andas ut när jag snackar här. 8, 9, 10, jag bara fortsätter. Ta du mikropaus så gör du det. 11, du kan göra armhävningar också istället. 12, kryckor i golvet. 13, breda armar. 14, bra jobbat. 15, ta en liten paus. 1, 2, 3, kör igen. 1, bredda bröstet, breda armar. 2, och här ser vi alternativ på golvet här nu. Kör Charlotte som väljer och köra 4 armhävningar istället. 5, stark kvinna det där. 6, åh det känns. 7, 8, kör på nu. 9, 10, ta en mikropaus nu. 3, 2, 1, kör sista 5 här nu. 5, 2, 3, 2 till. 4, härligt. 5, bra jobbat. Det kommer att komma mera med den här. Men då ska jag köra, kommer jag att köra medium C. Jag ser på vilken övning jag har där. Så att jag tar bort den svarta igen. Så på nästa gång det kommer
bröst så kommer jag att köra medium. Och de här kan testas här. Så har du ett sätt. Här är vi snälla och alla barnen får. Och de varsliga i alla fall. Vi har inga barn här. Och vi har ju han lille där, men han får inte vara med. Så! Då är det dags för tre runder med tafata! Och det vi ska göra nu, det är hoppknäböj. Änden eller att du sätter dig på en stol och hoppar upp från stolen. Detta har vi gjort förut. Så kommer vi att köra tabata biceps. Ergo. Jag måste ha min lilla klubb. Öppna mitt lilla fönster. Och så kommer vi köra bröst tabata. Och det blir tillräckligt med paus så jag hinner att flytta den där. Är du redo? Tabata. We love it. Först ska vi ha upp flåset. Tabata där. Start. 20 sekunder. Skål. Saft. Jag vet, 20 sekunder till vinner. Det är jobbigt då, vet du, så det blir ingen rosé idag. 10 sekunder kvar. Så kör vi 20 sekunder. Charlotte visar hur man kan göra med stol. Görs. Med protesen. Va. Och med protes. Det behöver ni inte skaffa om ni inte har. Tänk på, det heter på engelska pace yourself. Det vill säga lägg upp ett tempo som du kan hålla nu. Det är alltså 12 runder. Tänk på det. För du inte bara spurtar iväg nu. Du ska försöka hålla ut. Stopp. 5, 4, stoppa där. 3, bra stopp. Kör vi. Tänk på att vi försöker lägga in ett tempo här nu som möjligen går att hålla. Och andas. Ta hjälp av andningen. Kämpa på 5 sekunder till. Det svider i låren mina. Åh, wow. 5, 4, 3, 2, 1. Och så kan man ju köra så här varannan. Varannan hopp. Varannan. Varannan hopp. För att orka. Alltså vi gör det vi måste för att det ska funka lite till. Och stopp. Bara 9 kvar. Fattar du nu vad jag menar? This is the deal. Och de här 3 tabbatterna är de sista tabbatterna. Det kommer inga fler tabbatter efter de här 3 olika tabbatterna. Det här är den första. Wow, 5 sekunder kvar. Och ni vet hur det är. När jag börjar låta som en ko och säga då är det dags. Då är det game on alltså. Nu gräver vi in i vårt inre och hämtar fram lite krigaranda. Kom igen. 7 sekunder kvar. Lyckotalet. 3, 2, 1. Så kan jag köra några utan hopp. Och sen se om jag klarar att hoppa lite. Stopp. Stopp. Det är bra med social hund, men inte nu. Stopp där. Inte nu där hemma. Du kör. Wow. Bra jobbat. Kämpa. In med luft i näsan. Ut i munnen. Får du se att jag ibland tar en sån här utan hopp. Och sen försöker jag komma tillbaka till hoppen. Vi har 5 gånger kvar. Och nu flåsar vi. Kör på. Bra kämpat. Alla kämpar på sitt nivå. 10 sekunder. Men. Där kom det. Jag vet inte vad vi ska säga. En kåt bock kanske. Kör vi 3 gånger på bara. Sen blir det lättare, inte så flåsigt. Kom igen. Sista flåsiga tabbatan.
vi Fabian, 50 sekunder kvar. Wow. Det är så att jag slutar på en fot. Jag visar ett alternativ. Som jag själv inte orkar. Men det är ett alternativ om du är lite avancerad. Det är helt enkelt det här. Slå klackarna ihop. Wow. Två gånger kvar. Wow. Bra jobbat. Det känns i arslet. 10 sekunder. 5. Bra. Bra comeback, Charlotte. Är du med på sista nu? Ja, oh, yes. Sista nu kör vi. 20 sekunder. Bra comeback. I like it, like a lot. Charlotte. Ja. Kom igen. 10 sekunder. Gräv fram lite extra nu. 5. 3. 2. En stopp. Bra jobbat, bra comeback där. Det gillar vi. Det är det jag säger. Alla kan inte göra allt. Alla kan göra något. Proof. Coming from here. Vad är det du säger, Charlotte? Vi har inte hinder. Vi har utmaningar. Ja. Det är inte hinder. Det är utfordringar. På gott norsk. Okej, tillbaka till biceps. Nu kör vi 20 sekunder till start. Och nu tänkte jag köra med handflatan uppåt. Tänk på att inte köra fast armbågarna i midjan. Det är väldigt vanligt. Upp med bröstet och ingen hiv och hoj. Stå som en stötte, saltstötte. Handflator upp, axlarna bak. Vi pumpar hjärn och får kroppen sund. Är solen med i solarium. Det var lite för lätt. Så jag bara trampar ut lite. Här. Tänk på att armarna är vid sidan av kroppen. Men de gräver, armbågarna gräver aldrig in i midjan. Kör igen. Jag kör mediumvikt. Hade jag varit hemma nu så hade jag kört med sexorna i varje hand. Eventuellt försökt med åttorna. Men det är 12 runder. Hur många minuter blir det, tror jag? Det är liksom 2 minuter. Där. 6. Nej, det är 2:40. Ja, 2 minuter och 40 minuter biceps curl. Kan du tänka att det är ganska länge? Nej, det har du fått gjort. Så om du drar igång med 15 kilos hantlarna eller 10, så kan det bli tungt. Tänkte jag. Handflaterna upp. Armar, bröstet bred. Lyft bröstkassa. Bröstkorgen. Nu är jag här inne i Norwegian. Så nu blir det lite sån... Norge. Norge. I know, baby. Nu blir det lite sån mixa språk. Norge. Och stopp. 8 runder kvar. Sen har vi en tabata kvar efter detta. Som går på bröst. Innan vi ska ha sista två som går på reps. Repetitioner. Gott att köra armarna lite nu efter de här dagen. Två dagarna. Med mycket rumpa. Lite rumpa idag också såklart. Vi kan ju inte riktigt låta bli. Kör vi. Och sen blir det då en skön promenad. En rask promenad till jobbet. Och jag var ute och spanade lite på vilken väg där. Det finns några små sölta backar där också. Arbetsplatsen ligger uppåt. Härligt sett. Yes. Darlings, vi är halvvägs i tabatan. Det är 6 runder kvar. Bröstet brett. Axlarna bak. Magen in. Stolt hållning.
Och så kör vi inte axlarna upp mot öronen. De ska vara bak och ner. Jäklar, vad mycket tjat på mig nu. Kör på, kör på. Kom ihåg att andas. Hvis du bara snackar så har du med styrka igen. Det som är när jag snackar är att jag får ut luft. Och så får jag in luft automatiskt. Många som förundras över hur instruktörer kan snacka så mycket. Teknik. Jag förundras över dem som sjunger och dansar samtidigt. Eller hur? Det är det vad Tosum gör. Vi hade ju Prince. Michael Jackson till exempel. Och Prince. Och Prince. Är det enaste som har gjort det. Och det handlar om... Har Shakira då? Nej. Kör hon playback? Ja. Okej. Okay. Men ta Michael Jackson då. Hur imponerande är det inte? Han dansar och han sjunger. Teknik, det är mycket teknik och sen är det lite kondition, men mycket teknik. Och han är död. Ja, han dog ju inte på grund av det då. Tre gånger kvar. Tänk på bröstet, tänk på axlarna. Nu börjar du bli sliten kanske. Fort gjort och sjunka ihop och sjunka inåt med allting. Vi ska upp och fram. Upp och fram, här är livet. 6 sekunder kvar. Och tro det eller ej, det här är gymmens mest tränade muskel. Men jag tror det är för att det är mest killar också. För det här, biceps, för mig. Så tråkigt, så tråkigt. Så kedlig. Men på det här sättet så tycker jag att det blir lite roligare. Och då menar jag inte rolig, det är det från Norge. Jag menar, morsomt. Det ska vara grej. Käckt. En gång kvar bara. Och vi kör den sista här nu, kom igen. Och jag trampar ut, jag har lite extra kvar. Trampar ut snodden. Passel, har du på lite extra nu? Linda, hur går det? Kämpar du? Yes, babies! Okej. Då ska vi ha en tabata kvar. Fäst snodden i någonting som är stadigt. Och vi ska köra 2 smala press. Titta här. Om du ligger med hantlar eller om du kör som jag, så ska vi ha, oj, rapar jag. 2 smala press här och sen ska vi ut i en fly. 2 smala press och ut i en sån fly. Tänk bara lite böj armbågen när du flyser. Håll 20 sekunder till start. Vi drar den runt handtaket. Stå försiktig. Ja. Eller vad fan är det? Nej, det är super. 2 smala press och en flies. Så här. Smal. Smal. Kom ut. 1, 2. En. Två. Kom ut. Och är det för lätt så gå längre fram om du kör som jag med gummisnodd. Paus. Pausi, pausi, passi. Ja, Eva-Lisa, hur är det med min finska? Kom igen, huvud, huvudmänta, god morgon. Ja, det är också det jag kan. Ha mitt i kolo, hur är det? Men sen förstår jag inte vad de svarar, så det går ju som det gör. 2 smala press. Kom ut. Håll bröstet också här. Så brett som möjligt. Och axlarna i bakre nedre läge. Nu börjar det kännas. Och jag har en grand finale som heter duga. AH. Vad kan du tänka på? Vad det kan stå för? AH. Adam Harald. Känns på framsida axlar? Ja, det är helt korrekt om du känner det här. För den är med. Då har vi något att bygga vidare på imorgon. 2 smala press.
Ut och in. En. Två. Medium till tungvikt. Jag kör medium. Det räcker i massvis, känner jag. Oh, fy Fabian. Och va? Det är allt man behöver. 5 sekunder. Håll överkroppen stilla. Lås överkroppen så att vi inte står och gungar. Oh. Ligger du ner så är ju den given. Då blir det lite gungligung. Åh, fy Fabian, halvvägs. Det är sista tabbatan. Och är det för illa, stå här. Kör en, två. En, två. Ut här. Eller här. En, två. Ut och in. En, två. Ut och in. Alltså, jag räknar med att ni som har varit med länge nu för är uppfinnsamma och kreativa. Men är du ny så vill jag uppmuntra dig till att inte se begränsningar men se möjligheter med det du har runt dig. Och 70% av formen finns i kylskåpet och skafferiet. 70% av formen finns i kylskåpet, det vill säga, eller det som inte finns där. Mm-hmm. You know what I mean. You know me, babies. Och jag har i år haft ett nyårslöfte som jag haft tidigare år, men inte förra året, som jag ångrade på att jag inte hade. Jag äter inte godis. Jag äter alltså inte smågodis. Choklad och den slags. Äter mycket färsk frukt istället. Det trivs både vikten med sig, känner jag. Och det trivs också min mage och min matsmältning med. För jag filosoferar nu varje dag. Och filosofera, det är ju det som... Kan vi ta en annan gång vad det innebär? Hur så för dig? Och jag äter heller inte fikabröd. För att jag kan inte äta bara en kaka. Jag äter hela paketet och lite till. Det är det som är mitt. Och det är ju faktiskt ganska skönt att inte vara sockerslav. Det finns de som kan hantera det. Och kan ha choklad liggande hemma och ta en bit. Jag är en av dem som inte kan hantera det. Och då får jag veta mina begränsningar. Yes, babies. Det var den tabbatarna. Åh, gud. Nu ska vi köra pullover. Jag kör det stående. Kör liggande så fäster du den här. Nej, jag kan köra det liggande. Jag kan bort med resväskan. Du kan köra det här stående över huvudet. Jag kan fästa lågt och vända mitt arsel till dig. Så. Och så ska vi köra med en liten böj i armarna. Hit till att överarmarna är vid öronen. Fram hit. Här. Fram hit. Tar både bröst och rygg. Två övningar kvar. Håll ut nu. Jag känner att jag behöver komma genom kameran och peppa. Oh Jesus. Nu lägger jag mig så att jag har ett drag här. Det är inte slack i linan. Jag försöker hålla som om jag håller runt en stång och så kör jag en, två, tre, så ni där då, fyra, fem, sex.
Och genom att lyfta benen så isolerar jag övningen bättre. 7, 8, 9, 10. Ta en liten paus. 3, 2, 1. Jag kör igen. 1, 2, 8. 3, 4, 5, 6, och jag nyper den på toppen där, 7, 8, 9, my beep, 10 kvar, och det känns, 3, 2, en sista 10, och det gäller jag för 1, 2, 3, 4, wow, 5, mjuksyrakramp, 6, 7, 8, 9, wow, 10, en övning kvar, wow, I really don't want to do this. Yr.se eller NO, tänk på detta nu om du har som jag, lite lågt blodtryck. Det är inte farligt, det är bara opraktiskt. Så länge det är ett blodtryck. Det är ett blodtryck. Mm. I am so checked out. Armhävningar, 30 stycken nu. Efter det här. I'm so sorry for this. Vad tänkte jag på? Och är du i startfasen, otränad, eller av någon anledning behöver ha det lättare för att klara det? Om du gör det på knäna, tänk på att sträcka ut höftleden, eller du kan köra den här varianten. Här. Det går också mycket bra. Jag ska försöka ta någon enstaka på tårna, men jag, nu ser jag, har redan lagt kuddarna här. Och det är inte för att jag är negativ, men jag är väl lite realistisk också. Hon kör på knogarna i tillägg. Så vass inte jag idag. Det fanns en tid när jag gjorde 50 asfalten på knogarna utan handskar. Den tiden var inte igår. Okej, okay, så tänk på tummarna inåt, du som inte kör på knogarna. Lite bredare än axlarna. Där. Och ditt bröst, ben, ska hamna på linjen mellan tummarna. Där ska bröstbenet vara. Sträcka ut i höften. Så inga arslen i vädret nu. Okej? Okay? Även om det är lördag. 30 stycken. Jag kommer nog dela upp dem 10, 10, 10. 5 och 5. 5 och 1 och 1 och 1. Jag ska försöka ta några på tårna. Jag vill. Kör vi. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Det blev 7 på tårna efter allt det vi har gjort nu. Whoopa baby! Det är jag nöjd, strålande nöjd med i dagsläget. Man får vara glad för det man får. Eller det man ger, heter det. 10 till. Tänk på, inte vika ihop höften. Höften ska sträckas. Alltså här. Tyngden på armarna. Kör vi igen. 1, 2. Titta lite framåt. 3, 4, 5. Bra jobbat Charlotte. 6. Och ni där hemma också. 7, 8. Håll i höften. 9, 10. Och nu river
fibrer så här, här. Jag känner hur det river i muskelfibrerna. Yes, baby, jag kommer vara större imorgon. Bra där, Albin. Du är en duktig kille. Tio kvar. Det jag brukar säga. Det är inget att spara på. Nu kör vi. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. En igen. Tio. Woppa baby! Wow! Hade jag berättat det här innan vi började så hade du så kanske du redan har tjuvläst. Kanske jag ska skriva på programmet där under armhävningar. Jag skriver AH. Det är bara, jag vet en som vet vad det är och det är Passi. AH står för? Armhävningar. Ah. Jag har mina förkortelser. När jag skriver på min tavla hemma så kan jag inte skriva för mycket och ska hinna se det i farten. Så då, härifrån tigerstaden. Kom Charlotte, säg hej. Kom, härifrån tigerstaden så tackar vi för oss. Önskar en jättebra lördag. High five.